Europa, stå upp för Erdogan. Det är rubriken som får Carl Bildt att se rött. Den förre utrikesministern har hamnat i konflikt med den amerikanska nyhetssajten Politico. Han menar att sajtens redaktörer pekar ut honom som Erdogan-vän. Carl Bildt är kritisk till tidningens rubriksättning på en artikel han skrivit och kräver att den ändras. Men Politico vägrar. Carl Bildt skriver på Twitter och i ett mejl till Expressen att sajten hävdar att de vill driva trafik med sin rubrik och att han anser att det är omoralisk journalistik. Han skriver att det han egentligen menar i sin artikel är att alla måste stå upp för att det är fortsatt demokrati som råder i Turkiet.